Foto Emil Langbad, TT ikväll spelar Linköpings Maria Banosic Champions League kvartsfinal mot Linköping. Ingen svensk tv-kanal sänder matchen. Arkivbild, fotboll 28 mars 2018 klockan 8.42. Ett svenskt lag återstår i Champions League-fotbollen. Men den som vill följa Linköpings kvartsfinal mot Manchester City ikväll har det tufft. Ingen tv-kanal sänder matchen, det är fruktansvärt, det hade inte hänt på här sidan, säger Linköpings Maria Banosic. På ett regnigt och kallt Academy Stadium i Manchester mötte Linköping förra veckan ett av Europas bästa lag i fotbollens finaste klubbturnering. Men den som zappade runt i svenska tv-tablåer för att hitta Champions League-kvartsfinalen kammade noll. Förutom lokaltidningen Corren.se var det ingen som sände matchen, om det hade varit på här sidan så hade någon sänt matcherna. Det här är ett problem som man måste ta itu med, det handlar ju om internationella matcher. Algarve Cup sändes inte heller och det är också fruktansvärt, det är damlandslaget liksom, säger Linköpings landslagsstjärna Maria Banosic. 32 allsvenska matcher, samma sak gäller inför onsdagens retur i Linköping, där LFC ska försöka hämta upp ett 0-2 underläge för att för första gången nå Champions League-semifinal. Banosic är frustrerad över hur långsamt det går med att ge damfotbollen plats. Tittar man på damallsvenskan så passerade stora delar av fjolårssäsongen utan att några matcher tv-sändes. Det gick att betala för att se matcherna via Elitfotboll Dams streamingtjänst, innan SVT köpte rättigheterna till ett fåtal matcher på hösten. I år är förutsättningarna något bättre. C More Sportkanalen sände 20 matcher och SVT åtminstone 12. Men Champions League-fotbollen har behandlats styvmoderligt trots två deltagande lag från Sverige och svenska utlandsproffs i de flesta toppklubbarna. Det är klart att det är dåligt, eller tråkigt snarare. När väl våra matcher sänds så brukar det vara ganska höga tittarsiffror. Jag tycker att det är tråkigt att ingen kanal har tagit på sig det. Man tycker att någon kanal kanske kunde ha gått in, säger Linköpings landslagsmålvakt Hilda Kalén. Står stilla att Johan Cederqvist är programchef för Bonnier Broadcasting Sport där bland annat C More Sportkanalen ingår. Han ger en möjlig förklaring till varför inga av de tunga aktörerna köpt rättigheten. Rent generellt tror jag att det är en förutsättning att UEFA, Europeiska fotbollsförbundet, ändrar konceptet. Som det är nu är det klubbarna själva som säljer rättigheterna och det gör det svårt att skapa kontinuitet och marknadsföra sig som kanalen som sänder Champions League, säger Cederqvist. Maria Banosic säger att det måste till en förändring, att det behövs för att inspirera nästa generations fotbollsstjärnor. Det känns som att vi lever lite långt bak i tiden, vi ska tillfredsställa männen och inte tänka att det också finns små flickor som ser upp till damspelare på den här nivån. När jag var liten och började spela fotboll visste jag inte ens att det fanns ett U19-landslag, jag visste inte ens att man kunde spela Champions League. Det känns som att vi bara står stilla i utvecklingen, säger Maria Banosic. Fotbollsbibeln, allt om säsongen 2018 i butik nu, 00 2828 mars 2018 klockan 8.42.